Blandade övningar i kapitel 3. Vi börjar med utanräknare i uppgift 1 då. Lös ekvationen så har vi a där. Vi har x subtraherar med 26 är lika med 10. Så om vi vill bli av med subtraktion så måste vi addera båda led. Kom ihåg det. Ni kan dela upp eran så att ni ser att det är vänster led och höger led. Nu är det 0 där, så har vi x är lika med 26. Ska vi ta b, så har vi x där med 16 är lika med 10. Den här gången det var addition, så vi måste subtrahera 16 så att bli av med 16. Det är 10, inte 16. Så den här är 0, så har vi x är lika med negativ, vad blir det? 6, negativ 6. Ni kan testa hela tiden när den där är fel nu. Det första är inte 26, det här är 36. Ser jag nu? Jag testade direkt. Så, det ska vara 36. Ska vi titta på C. 10x är lika med 26. Det betyder att vi har multiplikation, så motsatsen på den är division. Då har vi x är lika med 2,6. Eller 13 femtedelar om ni vill använda bruttal. D, så har vi x dividerar med 26 är lika med 10. Då har vi division, så måste vi multiplicera båda led med 26. Så att den här blir 1. Så x är lika med 260.